Det är bara dagar kvar av februari, vilket vanligtvis betyder att våren nalkas. Trots det är marken i Sollentuna fortfarande täckt av snö och is. Det är kallt i Stockholms förorter, på fler sätt än ett. Sollentuna, tidigare ett sprudlande samhälle, ligger nu nästan öde, utöver de ungdomsgrupper som driver fram på gatorna, patrullerandes sina områden. För många har platsen blivit synonym med otrygghet, en plats där du inte ens vågar ta fram mobilen av rädsla för att någon ska se vad du har på din skärm. Vanliga lagar och regler gäller inte längre här. Det är en plats som styrs med järnhand av en grupp våldsamma sekterister som går under namnet Team Mystic. Det här är en så kallad Pokémon No-Go Zone. Jens, som egentligen heter något annat, är sedan 18 månader bosatt i Sollentuna och vittnar om att platsen har blivit något han inte längre känner igen. Sollentuna har blivit en plats jag inte längre känner igen. Det är inte mot Team Mystic, jag har flera vänner som är Mystic, men som grupp har de en annan kultur. De delar inte våra värderingar. Jag minns när vem som helst kunde gå ut och hänga på ett gym. Nu går inte det längre. Gymmen styr sig Mystic. Vänner får vara glada om vi ens får några pokestops. Svampriket har kommit över en inspelning där en av medlemmarna i Team Mystic pratar om hur de rör sig i grupper och använder avancerad teknologi för att kontrollera sina närområden. Jag satte upp en egen server hemma som scannade runt min lägenhet och så ställde jag in den att den skulle plinga till när vissa Pokémon som jag ville ha fanns i en radio på 500 meter i princip. Då liksom var vi ute på natten och drog runt med bil. Den här typen av taktiker är inte ovanliga. Det finns många som inte vill prata om det som händer som hellre vill stoppa huvudet i sanden. Men det går inte att blunda för det här. Nej, det går inte längre att blunda. Vi måste alla ställa oss frågan, hur mycket Team Mystic tål Sverige?